Jag köpslår. Inte. Det tog mig allt för många dygn att framställa lågan. Allt för många dygn för att jag ska dra tillbaka min hand ur den. Vad jag än väntat mig, jag tycker om barägaren just ikväll. Och ljudet av fuktigt stengolv när han vänder upp och ner på stolarna. Det talar om för mig att jag är sist kvar och att det inte handlar om ensamhet eller om den brist på ensamhet som gradvis förstör mig och tar min mat.